Tjo, det är jag, Jens Schneider. Yes. Det var ett tag sen sist. Jajamän, så jag är tillbaks nu. Ska... Ja, kom precis hem. Från gymmet, diskade lite. Så jag tänkte kolla på någon film. Äta lite grann. Och så ska jag ta fram rekordering cider som jag ska smaka för dricka för första gången. Yes. Så vi får se hur den ser ut, eller jag ska visa. Så här ser den ut. Det är 4,5 skogsbär cider. Jajamän, så 4,5 alkohol, det är lagom för mig, för jag dricker inte. Jag dricker nästan aldrig, så 4,5 är lagom för mig, så yes. Jajamän, ska kolla om jag kan fixa någon stativ. Fixa någon stativ så att ni får se hur jag ska hälla i glaset. En stativ. Just det. Hämta glaset, såklart. Hämta glaset. Yes. Och glaset ställer vi där. Stativ. Vi ställer... Sista skvätt. Yes, så ska dricka här. Smaka hur det smakar. Smakar bra faktiskt. Ja. Lite skogbär. Blåbär och smultron och vad det är för något. Djurgubb. Ja. Så yes. Rekorddelning 4,5. Yes. Så yes, det var helt okej faktiskt. Smaka gott och lukta gott och ja. För mig är det okej.
Yes, och så har jag ätit lite grann och kollat lite på film och ja, så tänkte jag avsluta här lite grann. Så ja, ska lägga mig snart. Så yes. Hoppas att ni mår bra, så ses vi någon annan dag. Må bäst.